Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Link's Awakening här på kanalen med särskilt jag som är Danne. Och idag så har vi tagit på alla instrument. Vi har alla instrument nu, så nu går vi till vindfisken tänker jag. Och det blir spännande. Vad tror ni kommer hända? Jag tror att jag vet vad som kommer hända, för jag kommer ihåg att någonting hände här, men vem vet? Kommer det bara sluta spelet? Vem vet? Men, måste jag gå ut och spela en låt också? När vi tar den låten. Pobin och Arina! Med alla instrumenten. Yeah. Nu väcker vi vindfisken. Oh snap. Oh snap. Perfect. Det var jättebra det. Då ska vi se om det händer någonting mer. Ja, jag hade hoppats att det skulle komma en mystisk borg nu eller någonting. Men vem vet? Det var kul att det var 8 dungeons istället för 7 som brukar vara som mer standard, tänker jag. Men det var faktiskt lite otippat med det här sista, den här Turtle Rock. Jag bara, what? Det här är en borg. Så, vad roligt faktiskt, mitt på ingenstans liksom. Yeah! God morgon! Va? Vad säger du? God morgon. Oh my god. Vi ska gå in i den. Okej. Spännande. Ugglan. Hej. Ja, tiden är kommet. Att vindfisken väntar. Gå in i ägget. Okej. Om jag inte vill då. Hej då. Jag skojar bara. Det går det. Hallå, det är jag som är Danne. Åh, vindfiskägget, det var en hemlig dungeon. Det är inte. Jag trodde faktiskt på riktigt så kom jag skämtade lite grann att det var en dungeon. För jag visste inte det faktiskt. Vänta, vart kom jag? Nej, what? Vänta nu, va? Wait a minute. Ska vi pröva den här nu? Musik. Magi. Nej. Ja. Ner ska vi. Får vi gå uppåt då, antar jag. Bam. Hallå. Vänster. Höger. Uppåt. Höger. Vänster. Uppåt. Wait a minute. Men vadå? Fågelusling, säg någonting. Tips, tack. Ingen tips. What? Men det finns inget mönster. Det är 2 stycken till höger, vänster. Och här är det... Rakt framåt är det en gång. Jag tror inte att det måste gå rakt fram. Vi prövar. Rakt framåt. Är det rakt framåt? What? Jag ser ingenting som... Något tecken på något ska... What? Nej, det är antingen så att jag måste... Antingen ska jag ha något item. Eller så ska det vara en viss väg att gå. What? Varför är det boss-symbol här? För det är min stora fråga. Okej. Jag måste hitta någon som kan berätta för mig vad i hela friden det är som försiggår här riktigt. Jag måste kanske gå till stan, antar jag. Malon kanske vet någonting. Jag har ingen aning. Jag kommer inte ihåg. Det måste vara någon sorts hemlighet. Någon vet ju, tusan. Malon! Nej, vi hittar henne i alla fall. Nu har jag ändå... öppna upp vägen. Då kanske hon tycker att det är intressant. Och så vill hon följa med och visa vägen kanske. Det kan vara en grej. Malon!
Hjälp! Nej, inte. Åh, sorry. Åh, någon gång kommer du lämna den ön. Jag känner mitt hjärta. Jag kommer aldrig glömma bort dig. Okej. Vindfisken, jag har väckt den. Eller jag öppnar ägget i alla fall. Jag går in hit inne direkt och kolla. Jag kan få tips här inne. Det är lika bra. Jag har ingen aning om jag ska prata med annars. Bring, bring! Det här är Urira! Åh, är du försvunnen i ägget? Nej, jag kan inte hjälpa dig med det. Kanske i biblioteket. Ring mig aldrig igen! Ja, biblioteket var ett schysst tips i alla fall. Biblioteket känns ju lovande. Klart man ska gå till biblioteket när man vill ha kunskap! Hej, hej kompis! Hej då kompis! Biblioteket. Jag kommer att säga bara höger, vänster och höger ner. Den här typ. Dark Secret and the Mysteries of Colin. Du vill läsa den här? Ja, jättegärna. Åh! Okej. Höger upp, upp, höger upp, vänster upp. Jag måste skriva ner det. Det kommer aldrig gå där. Okej, vi gör så här. Vi gör höger upp, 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 höger upp, vänster upp. Så, det är alltså det är åtta stycken. Okej. Mm, den här boken verkar vara fullt med hemligheter. Vad bra. Då löste vi det så i alla fall. Det var ju bra att man kunde gå till biblioteket. För det var lite så här bara, okej. Okay. Men samtidigt, ja, jag köper det. Det är klart att man ska gå till biblioteket, lite hemligheter. Jag är med. Höger upp, upp, upp. Höger upp, vänster upp. All right, det blir bra. Vi tar trollstaven. Det är min nya trollstav. Hej kompis! Soinks! Ah, vad det värt. Hopp, hopp. Vad roligt. Jävligt. Ge mig pengar. Tackar. Jag har inte råd med den där sista biten där. Som, eller den andra biten som de ställer i butiken. Den kostade jättemycket. Men vem är det som kommer på den här hemligheten där inne? Det är en stora frågan. Vem har skrivit ner det i en bok? Vem vet? Right. Vi löser det i alla fall. Windfish egg. Hoppa ner! Ja. All right. Så då går jag först upp här. Sen så börjar det räknas, antar jag. Så då är det höger. Och sen är det upp. En till. Upp. Och en till upp. Och sen är det höger. Au. Höger. Och så är det upp. Och så är det vänster. Jag har varit så random att hitta den här vägen. Verkligen, det har varit crazy. Oh my god! Wow, vilken konstig grej att lägga in så här mot slutet. Åh, vi var födda ur mardrömmar och ta över den här världen. Vi gjorde vindfisken skulle sova för evigt. Om bara vindfisken aldrig vakna upp så skulle den här ön aldrig försvinna! Ja. vi borde som mästare på den här ön, men du kommer hit och förstör våra planer. Hahaha, du kan aldrig besegra oss. Nu kör vi! Nej, är det Shadow Link? Oh snap, kan det vara det? I och med att vi möter oss. Han kommer ur oss, tänker jag. Hello! Eller är det inte det? Jag tror att vi inte kan vatten just i det tillfället. Nej. Nej, du. Hopp. Nej. Hopp. Nej. Au. Vad kan vi... Vi har ingenting som jag kan pröva. Jag tror inte att det är något som... Ingenting. Jag misstänker att det här skulle vara en sån här boss som man bara ska slå på egentligen. Ja. Eller spela mystisk musik. Pröva. För ibland brukar det hända saker efter ett tag. Men ingenting händer ju. Kan det... Vad händer om jag bara... Nej. Ingenting. Okej. Okay. Vad händer med bomb då? Hör du? Var min bomb? Nej. Var min bomb?
Var på min bomb? Au. Var är min bomb? Nej, jag tror inte det händer heller. Jag ska pröva magin. Jag kanske missar det lite grann. Nej, okej, det är ingenting. Ah, stoff måste det vara. Magisk stoff. Ah, det gjorde Nilles av. Minsan. Nu du. Hur är du? Har du form egentligen? Visa mig din form. Nej. Ah! Ah. Vi ska slå tillbaka här. Det här är old school. Eller det här är riktigt ställt. Det här är så här ska vara. Yeah! Awesome! You were nice. Yeah! Come at me, bro! Bam, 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 bam. Nej! Ah, oh, the Agaim's powers! Nice! Så försiktig om inte... Yeah! Så länge inte är dutten där så. Okej. Okay. Är duttarna? Dutt! Han slår inte tillbaka heller. Det var ju ganska easy egentligen. Ah, hur många stadier har du då? Mwah! Är det du? Ska jag möta alla bossarna i det här? Det hade varit jättekul. Det hade jag gillat. Come at me, bro. Come at me, bro. Yeah, come at me, bro. Ow! Yeah! Vad ska du göra av saken då? Bete. Oh! Ganon! Ganon. Åh, det är verkligen det! Det är Ganon! Det är från Link to the Past. Coolt! Au! Man skjuter pil på honom i det. Okej. Det är lugnt. Okej, kastar din grej. Nähe. What? Magi. All right. Kan jag slå bort dem? Det kan jag inte göra. Nej, just det. What? Det hjälper inte. Hur ska jag... Vad jag ska göra riktigt? Men det var det jag bara ska stå någon. Jag tror inte det. Okej. Nej, det hjälper inte. Nej. Bomben. Jag tror inte det. Vad tusan ska jag göra då? Ingenting händer ju. Ska jag ha stoff igen? Det tror jag inte. Okay, vi prövar en gång till bara. Ingenting händer! Bumerangen prövat, men jag inte tror den ska göra någonting, men... Vi ska slå han i ryggen, men ingenting händer då. Nej. Jag vet inte vad jag ska göra! Tusan, jag vet inte. Ska man spela någon melodi? Tror inte det heller. Känns lite otippat faktiskt. Nej! Jag tror inte det, men vi prövar. Ett desperata metoder, vet du. Inget händer! Oj, hela friden. Gräva, nej. Vad är det jag missar? Man ska göra spinnen! Man ska ju bara spinna på honom. Det var det som grejen. Det brukar ju för sig vara typ en sån grej. Jag tyckte jag prövade det, men... jag missar väl, antar jag. Nej, det är lugnt. Jag ska bara hinna spinna upp ordentligt. Det var det som var grejen. Upp. Kasta hitåt. What? Nu missar jag ju. Ja, han ska hand baka ändå liksom, kanske. Wow, den var svår den här faktiskt. Hopp. Hello. Kasta ditåt.
Jag träffar några gånger i det här fallet, men... Gärnan! Hörru du? Ja, det är lugnt, det är lugnt. Upp! Men det är coolt att det var den här Gärnan-formen också. Jag kommer inte ihåg att det var förut. Kanske var det. Jag minns det. Det var liksom ändå Gärnan. Ah! Grabben! Och nu form då? Är du redo? Ah! What? Wow! Nej, typ inte! Igen? Vad ska jag... I don't know, man! Ah! Nej, vad är det? Okej, vänta, jag måste hitta någonting mer igen. Susan. Ah, okej, bra. Bra. Okej, bra. Woo! Yeah! Bra, det är skönt att hitta rätt direkt i alla fall. Yeah, boy! Vad är det nu då? Hör du? Hur du slåss? Han vill slåss. Pil. Jag förstår. Va? Vad händer om jag får slut på pilar nu då? Är jag kör då, eller? Jag måste skjuta pilar. Jag har bara sju kvar. Jag kanske skulle ha fyllt på med allting. Inte trodde jag det ska vara så här. Så här kämpigt med alla krafter. Wow! Hör du? Chilla. Au! Är det typ inte? Grabben, kan du bara chilla? Jag har bara fyra skott kvar där. Inte bra! Kan jag... Okej. Okay. Är jag redis? Hur mycket liv har han? Det var sista bilen jag hade också. Vilken tur jag hade. Den här ön kommer försvinna. Hela den vår värld kommer försvinna. Våran värld. Wow. Tänk om jag hade tillräckligt mycket pilar där. Det har ju varit helt kört. Wow. Danne, du har lyckats besegra alla mardrömmarna. Upp i trappen. Okym. Okej, jag kan inte byta vapen ens. Jag måste upp i trappen, antar jag. Just det. Det kommer att läsa på Gameboy. Det är bra grejer. Hallå! Hej Ugglan! Hejsan! Oho! Ugge grabb, jag menar Danne, vår hjälte! Du besegrar mardrömmarna. Du har bevisat visdom, mod och styrka. Som en del av vindfiskens själ så jag är en guardian i hans drömvärld. Men en dag så kom alla de här mardrömmarna in och gjorde verkligen kaos här inne. Danne, då kom du hit för att rädda den här världen. Jag har alltid trott på ditt mod. Vad du varit modig. Jag visste du skulle kunna slå tillbaka mardrömmarna. Tack så mycket, Danne. Mitt jobb här är klart och vindfisken kommer vakna snart. Hej då! Hot! Hoho! Hoho! Hej! Jag är vindfisken! Jag har sovit jättelänge och i mina drömmar så kom ett ägg fram. Det var helt sjukt! Med folk och djur och en hel värld! Det här tänker jag när folk skriver versaler också. Hallå! Och naturen och drömmarna ska försvinna! Ja visst, då måste du vakna. Kolint kommer försvinna. Och enda minnen den här ön kommer existera i den vaknande världen. En dag kommer du kunna komma tillbaka till den här ön. Och minnena kommer finnas i drömmarnas värld kommer bli verkliga. Kom nu, Danne. Låt oss vakna tillsammans! Spela de 8 instrumenten! Spela dem nu! Jag spelar dem nu. Vindfisken. Yeah! Allt var bara en dröm. Vi var fast i en drömvärld. Det var själva grejen. Kul grej allihopa.
Allt var bara en dröbb. Han fastnade, han ramlade ju där med. Han ramlade ju där av båten och grejer, så började han drömma istället. Det är ett coolt spel. Riktigt nice. La. Försvinner helt och hållet. Coolt, yo. Den magiska ön. Drömmön. Oh my god. God morgon! Linkan. Det är därför det blir helt annan liksom stil. Hur han ser ut i den här kortfilmen där innan. Och helt annan stil i liksom. Så det är mycket det som hintar om det genom hela spelets gång. Så blir det så här istället. Det är liksom tecknat. För att han, det här är riktiga världen liksom. Och det andra var som mer lera nästan så. Åh, Link! Ja? Så hör man henne. Wow. Så snyggt animerat också. Jag gillar det. Det är en cool stil. Enkel stil, men cool. Eller enkel, men det är cool. Åh. Åh, tänker på henne. Allt var bara en drömling. Han är bara skeppsbruten. Tusan. Vindfisken, hjälp oss. Jag kunde fortsätta spela här nu så kunde jag komma vidare liksom. Det här har varit så coolt. Oh, vindfisken, hallå där. Coolt, yo. Så nice att de har kvar den här gamla stilen också som har sett till lite inte ett typ så här. Jag får som jag tänkte det ska vara i alla fall. Men om det såg inte ut exakt så här, men det var den här stilen liksom. I gamla i Gameboyet och sen gamla ritningar från spelet och grejer i böcker och sånt. Så sjukt nice. Yeah. Kul grej. Awesome. Så chef. Så galet chef. Riktigt bra ställa spel måste jag säga. Det hade liksom, det här var en liten förbistickare egentligen, för det var som inte main story så. Det var bara coolt liksom. En till, det var inte så här såna stora ställda spelen som Link to the Past och allting. Det här var liksom, de bara körde på och gjorde om det gamla spelet. Det är nice. Så det här var ju bara Game Boy-spel som de tänkte att det här gör vi om, och jag blev så glad när de annonserade. För att jag var lite chockad, för jag hade ingen aning om att jag hade sett någonting om det. Och så blev det va. Riktigt gött faktiskt. Och just för musiken i det här spelet är riktigt nice. Och sen så gillar jag själva grejen att det också är så mycket Mario-gubbar som bara är med utan någon som helst förklaring. För jag tror att det här, jag vet inte, jag har så dåligt koll när spelet kom ut, men det var som att för Mario kom ut, det var ju innan då, men att alltså, folk blev så taggade på Mario-gubbar så bara, jag tar in dem här, det blir roligt. det är så man känns av det i alla fall, och det tycker jag var riktigt, riktigt, riktigt nice. Och jag vet inte, av liksom mina topp 10 ställda spel så är det här definitivt topp 5 i alla fall. Bara för att, jag vet inte, det som det uppmuntrar hela spelet till att utforska mycket. Och jag menar, nu hittade jag ganska mycket och det var inte så svårt att utforska, men det är många grejer jag inte hittade än. Liksom. Det är jättemycket grejer jag inte hittade än. Men det är så kul liksom att de har just den här grejen att man kan liksom bara fara omkring på random, hitta saker. Och jag är ett fan av att de la in de här extra grejerna med Dampe. Att man kan göra egna custom dungeons. Om ni vill så kan ni skriva i kommentarerna så kanske jag kan göra en till custom dungeon, så ska jag göra den så svår som möjligt eller någonting. Jag vet inte. Det skulle kunna vara en kul grej. För det finns också, han har ju massa utmaningar har jag sett. Och sen finns det ju massa till block som jag inte har gått in med till honom till. För det finns ju massa nya dungeons och det jag kan köpa i butiken med någon grej. Sen var det kul den här grejen att jag fick med mig via mina Amiibos. Så jag vet inte. Det var en riktigt schysst remake. Och det här var ju verkligen en remake, så det blev levde upp till namnet, för det var precis det gamla spelet fast bara snyggt, eller snyggare. Det var lite fräckt också så här, men det var så mycket som jag hade som glömt bort. Visst, det är vissa grejer som man märker att de inte har i de här gamla spelen. I nya spel så har de mycket mer så snabba lösningar, som man inte behöver gå tillbaka till samma ställe hela tiden, så det är inte upprepande. För de här gamla spelen, då var verkligen bara men man får gå dit och leta, så får man gå dit och leta och bla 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 liksom. Och lite så, man tänkte aldrig på liksom hur mycket det sänker ner spelet igen. Och man känner att det är kvar lite grann. Men de har gjort mycket lättare tycker jag. Man har inte smittat kvar samma långsamma tempo. Det känns kul. Det känns som roligt liksom. Var det 93 det kom ut verkligen? Var det 93? Jesus. Helt crazy. Då var jag 5. Då var jag 5 år. Sån är jag.
The End. Jag vill prata klart och se om det kommer någonting i slutet. Man vet aldrig. Save. Ja, tack. Jag kan spara där. Jag har dött 16 gånger bara. men det är frågan om man kommer tillbaka in i spelet nu kan hitta grejer eller vad som händer. För jag tror jag kan gå in på sparfilen och se om jag skulle bara vilja gå in och utforska. Liksom. För nu ser man det stjärna att jag har klarat av det. Men jag skulle bara vilja gå in och kolla om det händer någonting. Ja, man kommer in i vindfisken igen. Okej. Okay. Och det är det som är själva grejen. Och så kan man gå ut och kolla lite igen. Okej. Okay. Ja, men coolt. Men så här, då gör vi så att om ni vill att jag ska köra mer och utforska lite igen. Det finns fortfarande lite hjärtan. Jag sätter ut det här och där, lite hemligheter. Och det är ju faktiskt det är en till bottle jag inte har. Den är hjärtan. Det är väl det som är kvar egentligen. Och sen är det där med Dampest Cavern. Så om ni vill ska göra en special dungeon så, där, så får ni se till. Det blir kul. Jag skulle jättegärna göra det faktiskt. Men vi gör så vi avslutar den här serien här. Och vi ses i så fall extra avsnitt. Det kan bli kul. Tack så mycket för att ni tittade. Nästa gång, det är jag som är nu.